What the f- Nasty grej då. Lära. Jävla melon. Mm. Stor melon. Det ryker här. Petter smart är bättre än onkel Skrue. Det är bara ljug. Hallå. Ikke røre. Stikk. Mine. Seriøst? Nødden min. Her bor mamma. La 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 la. Det så jævla tilbakestillende. La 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 la. Kjeft. Oi. No. Kan du gå? Gå da!